Det här är Malcolms och Gunillas och Lasses hus på landet. De har inte varit här på länge, så att alla fönsterluckor är stängda. Lasse öppnar fönsterluckorna till köket. Och Malcolm och Gunilla öppnar till stora rummet. Hjälp, det är vingligt. Jag ska hjälpa dig. Nu ska det bli spännande att se hur det ser ut inne. Lasse har redan gjort i ordning en brasa. Lasse tände brasan med en törvedssticka. Det är ved med mycket kåda i som brinner särskilt bra. Det går åt mycket ved på vintern för man måste elda hela dagen. Vad bra. Du, de var lite långa de där. Aha. Aj, det är för varmt. Det är brunt. Malcolm upptäcker något framme vid fönstret. Vad är det? Det är en florslända som har vaknat upp ur sin vintersömn. Nu tror den att det har blivit sommar och sol, för den känner värmen från brasan. Den känner sig för med sina långa antenner. En husfluga har också vaknat av värmen. Det ser ut som om den tvättar sig. Den har ovanliga fötter med sugskålar så den kan gå upp och ned, till och med i taket om den vill. En del insekter sover på vintern. Fast många dör. De kan inte leva när det är snö och kallt. När det inte finns några insekter måste många fåglar flytta till varmare länder. Vår fågelholk är tom nu. Flugsnapparen som bodde här i våras har flyttat till Afrika. Den kanske sitter på ryggen på en zebra just nu. Titta vad kommer jag ha. Men en del fåglar stannar kvar i Sverige. Malcolm ger mat åt dem. Malcolm har olika sorts frön i påsen och i botten fanns en talgboll. Det är stelnat fett med frön i som särskilt talgoxen tycker om. Blåmesarna är mindre än talgoxen och de är ganska ättriga av sig. De kivas ofta om maten. Småfåglarna måste äta mycket och röra sig hela dagarna på vintern. Annars fryser de ihjäl.
i en tofsmes. När det är riktigt kallt äter småfåglarna mer varje dag än vad de själva väger. Det vore som om du skulle äta en smörgås som var större än du själv. Ibland kommer till och med hackspetten fram till huset och äter frön. Koltrasten är egentligen en flyttfågel. Men om det finns gott om mat stannar den i Sverige. Egentligen tycker koltrasten mest om bär. Här äter den rönnbär som finns kvar sedan i höstas. Ibland finns det lingon kvar. Och blåbär. Malcolm och Gunilla har gjort en snölucia med hår av lingon och blåbärsris. Nu ska de göra en snögubbe också. Den blir nästan lika stor som jag. Ja, nu ska vi sätta fast huvudet ordentligt. Vi får göra ögon, Malcolm. Vad många knappar. Nu ska se om vi är lika stora. På eftermiddagen började snöa. Då blir det mörkt tidigt, redan klockan 3. Mitt i vintern är dagarna korta och solen är nästan aldrig framme. Mörkret kommer fort. När Malcolm sitter och tittar ut kan han nästan se hur det blir mörkt. In i huset brinner brasan hela kvällen. Och ovanför brasan har Malcolm sin julkrubba. De 3 vise männen har kommit för att ge Jesus presenter. De har hittat vägen till stallet med hjälp av stjärnorna. Malcolm vill inte gå och lägga sig. Han sitter och tittar på det som händer i glöden. På kudden i hans säng står... Sov gott, Malcolm. Men det är bara nallarna och dockan Frida som har lagt sig. Malcolm vill sitta uppe länge och titta i glöden. Då får han se något märkvärdigt. Glöden är ju en tomte med toppluva och spetsiga stövlar. Nästa dag är Malcolm glad för han ska åka skidor för första gången. Varför gör du så där fram den där? Åk inte för fort när Malcolm. Oj, san. Ja, det är svårt i början. Mm.
bra nu? Ja, jag klarar mig nu. Titta, Malcolm, räven. Räven. Ja. Du följer efter rävspåren. Han kanske har gått in dit. Rävbajs. Nu har räven upptäckt att det är människor i närheten. Räven känner lukter bättre än människor och den hör bättre också. När räven blir oroad och tveksam kliar den sig. Sen går den sin väg längre in i skogen. Man ser rävspåren efter den i snön. Nästa dag vill Malcolm lära sig åka skridskor också. Men det är ännu svårare än skidor. Du sitter och vilar en liten stund. Lite längre ut på sjön gör Lasse hål i isen. Han tänker fiska. Då vill Malcolm hellre vara med honom. Är det inte kallt? Jo, det är kallt. När man fiskar så här säger man att man pimplar. Malcolm vill göra ett eget hål, fast isbillen är för tung. Han ska få pimpla i Lasses hål sen. Under isen simmar fiskarna precis som vanligt. Det här är en abborre. Den kan röra på ögonen och se både bakåt och framåt och uppåt. Fiskarna bryr sig inte om Malcolms blänke.
På vintern lever fiskarna nere vid botten av sjön. Vattnet är varmast där, och där fryser det aldrig till is. I jorden finns det också vatten som aldrig fryser. Det kallas för grundvatten. Hej mamma. Hej då. Malcolm fick inget napp. Han tog med sig en isbit från sjön istället. Den är så fin så han vill spara den och alltid ha den. Han tar med sig den in och lägger den i en glasskål. Isbiten ser ut som en blomma av luftbubblor och is. Men nästa morgon är blomman försvunnen. Det här är snö på nära håll. Egentligen är varje snöflinga en kristall eller en snöstjärna. Och det här är snö som smälter på riktigt nära håll. Malcolm tycker att det ser ut som en isdrottning med krokig näsa och stor hatt. När det är riktigt kallt blir det is på fönstret också. Det kallas för isrosor, fast Malcolm tycker att det ser ut som flygande fåglar. Men nästa morgon är isrosorna borta och hela fönstret är fullt av snö. Ute är det snöstorm. Malcolm undrar hur gulsparvarna har det nu. Men bara fåglarna håller ihop och hittar något att äta så klarar de sig. Fast vintern kan vara en svår årstid för både människor och djur. Ibland blir Malcolm trött på vintern som aldrig tar slut. Men en dag skiner solen äntligen in genom fönstret. Då börjar snön smälta och julkärven ramlar ner på marken. En liten mus kommer fram och äter på resterna från kärven. Den har levt under snön hela vintern och den tycker nog att det är skönt att solen skiner. Nu är våren på väg.